Familjeservice är en del av arbetet och välfärdsförvaltningen i Kristianstad kommun. Vi erbjuder rådgivning, stödsamtal och föräldrautbildningar i grupp för föräldrar med barn 0-20 år. Vi jobbar bland annat med individuella samtal. Du kan ha samtalen själv eller tillsammans med din partner och tillsammans med dina barn. Ett annat alternativ är att man väljer någon av våra föräldrautbildningar i grupp. Att komma till familjeservice är dessutom helt gratis.